2133 eller 2136. I Europa finns det cirka 37 miljoner hundar. Det är 22% av alla sällskapsdjur i Europa. Hur många sällskapsdjur finns det i Europa? Okay, vi har metod 1 här. Jag måste gå igenom två metoder hela tiden. Vi har andelen. Här är det andelen. Eller procent i decimal form. Så har jag 22% är 0,22 i decimal form. Och delen då? Hur vet jag att det är delen? Därför det står här. Det är 22% av alla sällskapsdjur i Europa, så det är inte 37 miljoner som är sällskapsdjur i Europa. Det är bara en del av det. Därför vi har inte bara hundar i Europa, det finns andra också. Katter till exempel. Gris till exempel. 37 miljoner hundar. Så, och då ska vi räkna hela istället. Och hela räknar man genom att dividera delen med andelen i decimal form. Så delen är 37 miljoner, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dividerat med 0,22. Så har vi 37. Dividerar med 0,22 så får jag multiplicera med 1 miljon. Så har vi 1,68 miljarder. Där som jag fick 1,68,1,8,1,8,1,8. Så man kan stryka någonstans där. Nej, det är inte en miljard. Okej. Så har vi. Så får vi 168 miljoner. Ungefär, säger vi. Hoppas jag att den som säger i eran. Vad säger i eran? 170 säger i eran. Facit. Ska vi titta på metod 2? Då har vi hela. Vad säger du? Nej, det ska inte vara. 22% motsvarar 37 miljoner. Och sen 1% motsvarar, om vi dividerar båda med 22, den och den, så får jag 37 dividerat med 22, så får jag 1,68. Kan jag börja med den? 1,68 miljoner. Så om jag har 100% nu då, då får jag 1,68 miljoner. Multiplicera med 100, så får jag 168 miljoner, eller 170 som står i eran facit. Men jag behåller 168 miljoner. Hundar finns. Nej, sällskapsdjur. Förlåt. Det var inte hundar. Stycken sällskaps. 20. I Europa, bara i Europa. Inte hela världen.